I dagens teckenspråkskalenderlucka så ska vi få lära oss hur man tecknar tända. Och då har vi tända ut i form av det tända som man gör när man har eller skulle kunna haft motsvarande en tändsticka. Det vill säga tända på. Man tänder på elden eller man tänder på ljuset. Men man tänder kanske inte på lampan. Så det här är det tända som man huvudsakligen gör när man använder sig av någon form av eldredskap. Och det tecknas faktiskt utifrån att man egentligen demonstrerar att man har en tändsticksask och då får pekfingret, en del lägger också två händer, jag brukar lägga en hand, man var så att säga den delen på tändsticksasken som man drar tändstickan emot. Och när man då ska teckna tända så gör man faktiskt så att man drar, alltså. Och ljus har vi ju lärt oss att tända. Så då kan ni teckna nu tända ljus. Det vill säga. Och ljuset lyser i mörkret. Och mörkret har inte övervunnit det.